10 minuter plus ett varv att se fram emot i denna final 2 klass. Jusek Fellini och de rödarna på den här sexan. Racet är igång. Fred Starek från sin motposition tar hand om ledningen där bakom då. Utom... streamen också är med. Det är final 2 för klass J60 Mini och första varvet är avverkat. Längst fram i ledningen startnummer 77 Fred Sarex följd på en andra plats av Noah Norrström. Vi har Elias Åberg på en tredje plats. Tyra Sundberg följer sen som nummer 4 Simon Kumlin på en femte och därefter Alex Karlsson då på en sjätte plats. Här kommer då Fred Sarex i ledningen följd av Noah Norrström då som tvåa. Vi har därefter Elias Åberg som ju i första finalen utmanade Fred Sarex som första platsen och det var små marginaler de två emellan. Nu är det Fred Sarex med en ganska så klar lucka längst fram i ledningen ner till då andra placerade Noah Norrström, Elias Åberg. Därefter då på en tredje plats. Fyra är Tyra Sundberg, femma Simon Kumlin och därefter Alex Karlsson då på en sjätte plats. Fortsatt Noah Norrström som tvåa bakom skuggar Elias Åberg på en tredje plats på väg här nu in i näst sista svängen. Inget skifte de två emellan utan ställningen fortsatt Noah Norrström då som tvåa och Elias Åberg på en tredje plats. Tyra Sundberg följer därefter då som nummer 4. Och om vi ser till varvtiderna då här på det senaste. Och så är det problem här för nummer 24, Simon Kumlin. Simon Kumlin står vid sidan av banan här och har kört färdigt då i denna final 2 för J60 Mini. Jo, varvtiderna här på det senaste varvet, då var det Fred Sarex, startnummer 77, 39583. Noah Norrström, nummer 168, 39855. Nummer 25, Elias Åberg, 39772. Elias Åberg som har bra slagläge här gentemot Noah Norrström då. Kommer nästan upp jämsides här. Det är Elias Åberg, Noah Norrström sida vid sida. Längs med långa bortre rakan. Ska vi se här då. Elias Åberg, kan han pressa sig förbi? Det är fortsatt Fred Sarex i ledningen. Noah Norrström tvåa, Elias Åberg. Skuggar tätt där bakom. Försöker hitta möjligheten att utmana. Men allt jämnt kvar då på tredje platsen. Elias Åberg. Därefter en liten lucka på drygt en sekund ner till Tyra Sundberg som vi har på en fjärde plats. Ett nytt varv tar sin början. Fred Sarex i ledningen och sen är det en lång kurva här av Elias Åberg vilket gör att Noah Norrström har lite luft just nu vad gäller andra platsen. Och så kommer dock Elias Åberg tillbaka här längs med långa borsrakan, kommer upp jämsides och laddar för att försöka gå förbi. Men det är Noah Norrström fortsatt som tvåa. Elias Åberg tätt där bakom då på en tredje plats. Försöker hitta möjligheten att utmana för att gå förbi. Noah Norrström fortsatt då som tvåa på väg in här då i näst sista svängen. Noah Norrström tätt följd av Elias Åberg då på en tredje plats. Fyra är Tyra Sundberg in i sista svängen då. Noah Norrström, Elias Åberg, små marginaler de två emellan vad gäller andra platsen. Noah Norrström behåller fortsatt andra platsen. Elias Åberg är ungefär en tiondel därefter och så täpper han igen då här kartlängden och går upp jämstidens och laddar för att försöka gå förbi. Men Noah Norrström försvarar allt jämt andra platsen. Elias Åberg kom nästan upp jämstidens men Noah Norrström fortsatt då som tvåa. Elias Åberg som skuggar där bakom på tredje platsen försöker hitta möjligheten att passera men det är allt jämt. Noah Norrström tvåa och Elias Åberg då på en tredje.
På en fjärde plats då Tyra Sundberg och femma är Alice Karlsson. Och så går han upp jämsides återigen då, då Elias Åberg för att försöka ta sig förbi. Det är fortsatt då som tvåa Noah Norrström. Elias Åberg får inte riktigt greppet där bakom för att gå förbi. Utan det är en 2-3 kartlängd i de två emellan just nu till Noah Norrströms fördel. Noah Norrström tvåa, Elias Åberg på en tredje plats. Tyra Sundberg fyra och Alice och Alex Karlsson. Därefter då fortsatt på en femte plats. Noah Norrström, Elias Åberg på väg här nu mot sista svängen. Elias Åberg, vi ska se här då om han kan få en bra utgång här av sista svängen. Det får han inte, han har ingen möjlighet att den här gången i alla fall försöka gå upp jämsides, utan det är fortsatt då Noah Norrström som två. Så kommer de då längs med långa bortre rakan. Elias Åberg har i tidigare under tidigare varv varit uppe nästan jämsides, dock inte den här gången, utan fortsatt då Noah Norrström på en andra plats och Elias Åberg som skuggar tätt där bakom på en tredje. Snart bara fyra minuter som återstår. Och Elias Åberg snurrar! Elias Åberg blir stående här i ingången till näst sista svängen. När han laddar för att försöka ta sig förbi Noah Norrström. Elias Åberg stående. Och det här, det betyder ju att Tyra Sundberg nu har gått upp på tredje platsen. Ska se om hon då kan försöka jaga här för att försöka närma sig lite grann och hitta möjligheten att komma lite närmare då för vad gäller andra platsen. Just nu är det Noah Norrström med god kontroll på andra platsen. Tyra Sundberg då som jagar där bakom på en tredje på det senaste varvet. Noah Norrström en halv sekund snabbare än Tyra Sundberg som är distanserad då på en tredje. Därefter har vi då Alex Karlsson på en fjärde plats. Och sen tidigare har då Elias Åberg och Simon Kumlin tvingats att bryta i denna final 2 för klass J60 Mini. Det är längst fram i ledningen med full kontroll på detta. Startnummer 77, Fred Sarex. Han kommer här i bild för er som följer via livestreamen och går in här nu i näst sista svängen. Alldeles strax då ett nytt varv som ska ta sin början för ledaren av denna final 2, Fred Sarex. Därefter har vi då på en andra plats. Det är fortsatt då Noah Norrström och sen följer då på en tredje. Det är Tyra Sundberg. Och Tyra Sundberg är en och en halv sekund efter då Noah Norrström på det senaste varvet. Inte så stor skillnad dock. Noah Norrström 39.957. Tyra Sundberg som vi har här i bild 40.062. Men Noah Norrström drar ifrån lite grann i förhållande till Tyra Sundberg som måste öka för att ha en chans att kunna närma sig på en tredje plats i denna final 2 klass J60 Mini. Vi har nummer 77 i ledningen. Han heter Fred Sarex. Föll på en andra plats av Noah Norrström och som tre därefter då Tyra Sundberg. Och frågan är om Tyra kan hitta lite mer fart här för att försöka närma sig då Noah Norrström. Tappat lite här under det senaste varvet. Nära på 2 sekunder som skiljer de två åt. Och där bakom då på en fjärde plats Alex Karlsson. På väg här nu mot ett nytt varv. Fred Sarex ute nu här på det 13:e varvet. Vi har Noah Norrström som tvåa. Tyra Sundberg på en tredje plats. Och Alex Karlsson därefter då som nummer 4. Vi ska se här då med Tyra Sundberg då på det senaste varvet faktiskt lite snabbare än Noah Norrström. Dock bara några hundradelar, 700 delar snabbare än Noah Norrström och fortsatt en lucka på 1,8 sekunder mellan Noah då som tvåa och Tyra på en tredje plats. Allt jämt då i ledningen, startnummer 77, Fred Sarex som har en klar lucka på
drygt 5,2 sekunder ner till Noah Norrström på en andra plats. Tyra Sundberg följer därefter då som trea. Vi har på en fjärde plats därefter startnummer 118, Alex Karlsson. Och det är nu ett nytt varv som tar sin början för Fred Sarex. Föll på en andra plats då av Noah Norrström och Tyra Sundberg därefter som nummer tre. Här kommer Elias Åberg också ute här nu på ett nytt varv, som sagt vi har kommit igång igen. Det är då det sista varvet som ska ta sin början här om bara en liten stund genom sista svängen till att börja med och ut då på start och målrakan för det sista varvet som påbörjas Fred Sarex i ledningen. Föll på en andra plats av Noah Norrström som är rejält distanserad här med 6,3 sekunder. Och så Tyra Sundberg därefter då på en tredje plats. Startnummer 77 på väg här genom de avslutande svängarna. Målflaggan är framtagen och det är nu bara den sista svängen som återstår. Segrare i final 2 J60 Mini, startnummer 77, Fred Sarex. Andra platsen då, den går till Noah Norrström och trea då Tyra Sundberg. Fjärde platsen, den kommer att gå till Alex Karlsson, femma Elias Åberg, sexa Simon Kumli. Ja,